Det blev 3 poäng. Vad säger John vid det? Riktigt nöjd med min egen insats. Tycker det var min bästa landskamp jag har spelat. Jag gör det bra med de bollarna jag kan få som lag. Jag är också riktigt nöjd att vi tar 3 poäng. Jag tycker dock att vi borde göra mer mål med de målchanserna vi skapar. Det är det jag tycker. Hur var matchen att spela? Det var jättekul att spela. Kul att känna på bollen, kul att skapa mycket. Jag hade hoppats att man fick någon chans själv att sätta dit den. Nu fick jag agera framspelare idag, men det är lika kul det. Så det var kul. Det blev oroligt liksom, ju längre matchen led och att ni hade så att säga, bara 1-0. Och alltså, känslan fick man på slutet lite grann. Alltid när det bara står 1-0 så klart man blir lite orolig. Det hade varit skönt om vi kunde trycka till en till. Men en annan dag så kan man lika gärna vinna den här matchen med 4-5 kassa. Men det är så fotboll är. Det är svårt och det är spännande. Vi såg sist ett svenskt landslag var här med ett fantastiskt bra landslag. Och då blev det bara 1-0 också. Så det är en tuff plats att komma. Vad tuffa tag. Tuffa tag, ja, han vägrade släppa oss där inne. Det var liksom, åttan. Ja, det var krammatch. Men han tycker om att kramas, då kan vi kramas. Vad känner du, och nu bortsett bara från målskyttet, måste bli bättre till nästa? Ja, målskyttet måste bli bättre. Vi måste sätta mer av våra chanser. Självklart. Alltså som sagt, jag tycker vi har många sekvenser där vi spelar otroligt fin fotboll. Och Mackan till mig, jag till Emil och sen avslut. Eller Jimmy till mig, jag till Micke. Micke inlägg. Alltså det är många lägen vi skapar och sen så är det nästan. Hela tiden, nästan. Och sätter vi dit dem, då är det så att det blir en liten tryggare affan för oss. Nu blir det att det räcker att de får en fast situation eller vad som helst. Och då kan det bli att man får bara 1 poäng. Så det är väl det vi måste akta lite. Vad tyckte du om motståndet i övrigt? Det var ett väldigt ungt lag på många håll och ett väldigt litet land. Ja, kul. De försöker ändå spela fotboll och sådär. Så det är kul att se. Sen de gjorde ju 3 mål på Bulgarien också, så det visar ju att det är ett duktigt landslag och kul att de satsar runt och jag tror i framtiden så kan det bli bra. Tack så mycket. Tack.